Hallå då. Här sitter vi vid Lyresta ställplats längs med Göta kanal. Jag hoppas att ni kan höra här. Det är lite livat runt omkring som det ska vara på en ställplats. Fast nu ska vi inte prata om ställplatsen egentligen, även om det blir en liten bonus här. Jag tänkte berätta lite om Ikeas elcykel. Så här ser det ut. Precis köpt den, men jag tänkte berätta lite om den efter jag har kört cirka 12 mil på den. Vi köpte två stycken utav dammodell för vi tyckte den ramen passade bättre. Bra pris, ungefär 6600 kronor före det elcykelpremieavdraget. Det är en cykel som är bakhjulsdriven med elmotorn. Drivs när man trampar av ett batteri, 8,7 ampere, 36 volt. Det räcker gott och väl för den kraft man behöver för att cykla i uppförsbackar eller motvind. Då man behöver kanske hjälp. Det är 21 växlar. Skivbromsar. Den är helt komplett när den... När man köper den i loddan, det enda man monterar på är styret. Det enda som saknas egentligen kanske lite bättre skärmar och en pakethållare. Jag ska visa lite mer. Den har en cykeldator. Här är den belyst. Vilken man kan välja. Jaha, nu ska grannarna ta sig en liten rackare där, men det är ju härligt. Som sagt, en cykeldator som visar fart. Batterikapacitet som återstår. Den visar också vilken grad av hjälp man har på motorn, vilket man väljer på den här knappen här. Plus eller minus kan man välja upp till från 1 till 6 steg med hjälpmotorn. Det finns trippmätare som även innehåller lite historik som på som medelfart, maxfart, hur långt man har kört totalt och så vidare. Växlarna är Shimano. Tre drev fram. Sju i bak. Lättväxlad. Det följer även med belysning. En ledbelysning. Både fram och bak. Enkla grejer. Batteriet är låstagbart och även låstagbart. Det som är unikt med den här cykeln egentligen som gör att den passar bra för husbilsliv, det är att den är vikbar. Kanske inte så unikt, men när man lägger till att det är 29 tums hjul då, som man ofta har på sportcyklar, så blir det, då blir det en unik kombination. Fullstor cykel och ändå vikbar. Det här gör att den är väldigt lättrullad, den här cykeln, så väldigt lättcyklad även om du inte använder elmotorn som hjälp. I och med att hjulen är så pass stora då. Som 29 tum, annars är normalt 28 tum på cyklar. Låset, väldigt enkelt och robust. Man viker upp den bara och fäller ut den här byggen. Så får man den vikbar. Jag ska visa hur den ser ut vikbar inom kort. Det är aluminiumram som gör den ganska så lätt fast det är en eldriven cykel. Här ser man cykelstödet. Det är ett justerbart stöd. Också en fin finess. Tramporna är vikbara. Gör cykeln lite mindre bred när man fäller ihop den. Det är ett extra tillbehör som jag satt dit själv. Det är för en cykelpump. Världens bästa. Törs jag påstå. Just nu så sitter en drönare där i faktiskt. Jag fick plocka ur cykelpumpen. Den funkar bra till det också, den här väskan.
Nu ska jag ta och fälla ihop den här så får ni se hur den ser ut i hopfälld. Så, nu har jag fällt ihop cykeln. Det går väldigt lätt. Man låser upp som jag visar. Man viker den bara väldigt snabbt. Cykeln har ett stöd här nere under trampnavet. För att den ska kunna stå så att inte trampnavet eller ramen i sig då blir själva stödet. En väldigt bra funktion för en sån här typ av cykel. Dämpad gaffel, det glömde jag ju säga. Också att det är. Så här ser det ut när jag tagit loss batteriet också. Batteriet i sig sägs vara från Panasonic. IKEA-märkt. Ett handtag på som är bra när man bär det. En liten plugg för att ladda. Den kopplas till 230-nät när det ska laddas. Allt som allt en toppenfin cykel som jag verkligen kan rekommendera. Och så har den passat väldigt bra hittills. Jag cyklar till och från jobbet med den nära på varje dag. Det fina är när den är hopfälld så här. Då går den in i... Den går igenom en garageport då till på husbilen som är 90 på höjden och 70 på bredden. Då går den in precis. Garaget innanför dörren behöver vara lite större. Kanske 100 på höjden så får cykeln plats där inne. Men man tippar in den genom en sån öppning. Jag kommer att visa hur det ser ut också när den är instoppad i garaget. Här ser vi hur cykeln får plats i ett garage som har en öppning på 90 gånger 70 cm. Man får tippa in cykeln men det går rätt lätt. Det var väl egentligen allt om cykeln här. Ni får väl kommentera, gilla eller fråga om det är någonting jag har missat här som skulle kunna vara intressant. Vi hörs! Här var det stängt hjärtat. Då får vi vända då. Det var inte mycket nytta med den cykelturen inte. Det var skönt. Annars var det skönt. Jag försökte någon gång till ån eller skräd.